Du har den där andra telefonen, jag ringde till dig också. För att, när inte du svarar förut. När du svarar var du ute. Jag ringde till Pärland då var han ute och raja, vet du. Vad raja, för fan det är. Tavlor, vet du det. Det ska vara här. Du ska ta med dig till mobilen när du åker och handlar. Ja. Jag visste att du var ute och handlade för att du svarar ju inte. Du svarar inte när jag ringde på förmiddagen. Mm. Då visste jag att du var... Sen när du svarade, då förstod jag att någon kom hem. Mm. Det funkar så, vet du. Det är bra det. Du ser vem som har ringt, va? Ja. Du kan se vem som har ringt. Du kan titta vem som har ringt, va? Ja. Om du tittar så ser du vem som har ringt. Här ser du. Ja, ja. Jag har ringt mitt nummer. Fan vad ont jag går när jag får. Jag har ringt 3 gånger. Jaha. Eller vad fan. Jag får ju ont i ögonen. Det är så litet den här skiten. Hade ja, du, ja, det blir det. Det. Har man en sån här som jag har, då blir det inte så litet. När man pratar med det. Då ska man prata, inte här bak, ja. Ska man vända det där? Ja, vänta nu. Det har ingen, det ska inte spela någon roll. Prata högt bara så ska ni ta samtalet. Det ska gå. Man ska inte prata där inte. Ja, jag vet inte om det spelar någon roll. Det hör man. Ja, men det sitter en liten högtalare någonstans. Ja, eller ja. Sådär, vad fan det heter. Ja, det ja. Sitter den här också. Ja, ja. Nu har jag lampan på. Jag lyser på här också. Det ska jag inte ha för fan. Så. Den drar ju bara ström då. Mm. När man sätter på. Sen är det Bluetooth på den där också. Tror jag. Men den där är svårare att hålla på med än en sån här. De här är lättare. Ja, ja. De här är mycket lättare. Det är bara att folk tror att det är svårare. Men det är så att man ska klara. Ja, det är Convix på den här. Ja, Convix. Kontant. Ja, men det är inte, det kan, du får ladda den hela tiden. Ja, det laddar jag vid 100-150 kronor. Ja, det är det som är. Man skulle kunna ha ett abonnemang, men de är dyra. Ja, nej, men det är... Månad. Det är inte många... Det är du och Peter och Leffes och ringer. Ja, det är inte, ja, det blir inte fler. Så man, det är ju, den andra har jag som reserv. Det bästa vore man haft det gamla kvar. 0150 numret för fan. Och sen är det jävla... Ja, har jag kvar där inne. Men, ja, men det funkar inte så längre. Nej, det går inte bra. Eller? Nej, det funkar inte så längre. Det går genom tv-boxen. Mm. Jag vet inte vad jag... Men jag har på i alla fall. Och det betalar 145 kronor i månaden tror jag. Om det är inte så farligt pris ändå, men det, jag betalar för ett, när jag är ute nu och ska ringa till, då betalar jag 170 spänn och sådana 6 GB surf också. Fonja, ett bolag i Uppsala. Aha. Och sen är jag hemma, då har jag betalat 440 spänn till Telia. Ja, fy fan. Men det är ju fiber. Ja. Jävlar, jag ska höja den nu i september, nu måste jag hitta någon annan. Ja. Jag behöver inte ha så mycket, vet du. Jag ska ju bara ha... Så det, räcker. Det är väl enda som det är du och Peter och Leffe som ringer in nu. Ja. Sen det är inget mer. Ja, myndigheterna kan ju ringa också. Va? Läkarna och sånt där ringer väl. Ja, men det... Ja, de brukar väl ringa meddelar för att...